Okej, okay, nu har vi varit på Beamers museum i 3 timmar och vi har varit här. Nu ska vi komma oss hit och hit på 1 timme. Och tillbaka. Och tillbaka. Frågan är, kan vi klara det? Yes we can. Här har vi Greta och Jenny. Greta går bort. Där ja. Och Jenny viftar med fjöra. Där är Kersti och Gitt till höra. Där är Kersti. Och Jenny. Och Greta. Greta är en man. Ska vi gå eller? Let's roll! Ja. Nej. Vi må gå opp der! Grön eller rosa? Mi We'll be right back.
Hvorfor kan du ikke bare la dem egentlig gå der opp der borte da, men... Den fikk jo ikke lyst med. Går vi ut igjen da? Fort og fort. Liks om jeg har gått på do eller noe. Ok, nå må vi gå riktig vei her da. Jo, men da vil vi vite hva heter hovedhuset. Den går til Sivert, vi skal til hovedhuset. Ja, men hva? Hva heter hovedhuset på engelsk? Å ja. Main house. Kan jeg bare gå til... Så det snedde Spør. Excuse me, does this go to the main house? Main entrance. Yes. To the main entrance? Yes. Da tar vi den her. Se hvor langt den er da. Second store. Cash money, heroes, private chess. Main entrance and car park. Vi var jo der.